Det är strax bara 15 minuter kvar att spela och det är fortfarande 0-0, men här givs ju ändå en chans för Sverige. Frispark, Svart och Tern och Bjärred Andersson. Ja, det är bäst park som drar här. Ja, det är en utmärkt räddning, men det är ju kanske, och där är det straff. Det är straff. Målvakten Laukanen faller, fäller Dahlin och domaren Schok låser för straffverk. Är det rätt? Ja, det är väl, ja, jag vet inte, det är svårt att se, men det är klart han tar nog lite grann. Det är lite onödigt gjort av målvakten, tycker jag. Han skulle nog släppa den kanske. Det är en härlig räddning Laukanen gör på frisparken, och så kommer Dahlin farande på, här har vi frisparken i en annan vinkel. Och där hinner han, en underbar räddning han gör. Och så kommer Dahlin farande och så kastar sig då målvakten mot Dahlin och mot bollen. Och Dahlin faller. Och domaren pekar inte. Och det är straffverk och den svenska delen av publiken jublar. I den 75:e minuten alltså, va? Ja, det är det exakt. Har Sverige ett gyllene tillfälle att gå fram till ledning i VM-kvalet här i Helsingfors mot Finland. Straffverk. Men nu gäller det att hålla nerverna i styr. Det är det som står ingen som. Är det ingen som ska stå? Är det rätt? Nej, jag har ingen aning. Jag vet inte vem de har som, men det är... Ja, det här ska ju bli ju vådligt spännande. Ska ingen som kunna göra mål på straffsparken? Publiken buar. Han tar lång tid på sig när han lägger upp bollen. Han lägger upp den. Känner på bollen gång på gång. Och så tar han sats. Straffspark för Sverige. Ja! Sverige tar ledningen med ett mål mot noll. Straffverk 75 minuten. Och nu ska vi se om vi kan hålla det här. Det är inte rättvist, men fotbollen är inte alltid rättvis. Sverige leder över Finland i alla fall. Här har vi det på nytt. Det är mycket kallt slaget. Ja, mycket säkert. Nu är det ju, nu måste...